Gitarristen Robert Strängen Dahlqvist ska hyllas under en stor konsert på festivalen Sweden Rock till sommaren, skriver Göteborgs-Posten. Robert Dahlqvist var gitarrist i bandet Helicopters i omkring 10 år. I februari 2017 gick han bort, 40 år gammal. Alldeles innan sin bortgång hade Robert Dahlqvist skrivit färdigt materialet till ett nytt album som han precis skulle börja spela in tillsammans med sin producent. Albumet Rock på svenska färdigställdes senare av bandmedlemmar och vänner utifrån gitarristens originalidéer och släpptes den 28 september förra året. Vi presenterar skivan med lite extra allt. Det handlar om att lyfta den här plattan som Robert tyvärr inte kan vara med och spela själv på. Och att så många som möjligt kan nås av hans musik. Vi vill att skivan får den uppmärksamhet som den och Robert förtjänar, säger Pontus Blom, basist i Robert Dahlqvists kompband, till tidningen.